Kan du inleda med att summera 2016? Ja, vi gör ju ett bra år med riktigt bra tillväxt och vi har haft jättebra volymer framför allt i Sverige tycker jag, där vi på transportsidan haft bra beläggning på lok och vagnar och vi har haft bra beläggning även på våra railvacs och våra snömaskiner. Så att, riktigt bra. Det som dippar lite grann är ju egentligen liningen då, som har en liten törn, men på totalen är vi ju i tillväxten 22% upp med en god lönsamhet. Så att det får man ju vara fantastiskt nöjd med. Kassaflödet blev väldigt starkt under året. Kan du berätta vad som ligger bakom det? Vi har ju under ett antal år varit otroligt rädda om de pengarna vi har tjänat in. Det visar sig nu när vi tar den här ögonblicksbilden som det är i det här kassaflödet. Så att, det känns bra och vi är otroligt rädda om pengarna och det är viktigt för oss att ha den tryggheten för att kunna expandera på ett bra sätt och ha den tryggheten också om det blir ett dåligt kvartal och känna att vi inte blir pressade utan att vi då kan bygga någon maskin även om banken i något fall skulle säga nej så har vi pengar själva. Så att det känns fantastiskt bra. Liningen har varit svag och framförallt på järnvägssidan. Hur lätt har ni att skala upp och ner den organisationen? Liningen har ju varit, vi har ju haft egentligen både 2015 och 2016 besvärligt på marknadssidan där volymerna har varit väldigt låga, framförallt på järnvägssidan. Och i år var det ju jättestora differenser. Vi har ju tidigare haft volymer uppåt 20 miljoner på liningen på järnvägssidan som nu är kanske neråt 5 miljoner, vilket är klart att då får vi ju skala ner organisationen och lite grann börja om. Som tur är har vi ju utvecklat delar i att vi då har gått in på vägsidan och industrin för att få ökade volymer. Så det var ju lite grann räddningen för oss också. Så att nu har vi skalat ner och vi börjar om från början så att säga. Med samma maskiner men med lite ny ledning här och lite mindre folk. Så att jag tror att det här kommer bli en bra uppsida framöver. Jag tror otroligt mycket på produkten. Behovet finns där ute, både på järnvägssidan och vägsidan. Som exempel kan jag nämna att på vägsidan så finns det ungefär 100 000 järnvägstrummor. Och vi har relinat ungefär 100. Så att marknaden finns där. På järnvägssidan finns det ungefär 20 000 trummor och vi har gjort 1 000. Så att det finns några kvar där också. Ni har fortfarande inte fått någon ytterligare order på Railvacs i England. Vad beror det på? Vi jobbar ju hela tiden med våra railvacs och få ut dem i produktion så att säga och optimera de maskiner vi har. Jag tycker att det vi har gjort egentligen är att vi har tagit in ytterligare fler säljare och vi har strukturerat upp säljarbetet lite. Så vi har en del personer som jobbar med strategisk försäljning och en del som säljer mer på sajt. Så att det känns bra inför framtiden. Vi är många som springer och säljer nu så att någon effekt borde komma här vad det lider. Så att läget känns gott. Sen har vi gjort lite andra aktiviteter också kopplat till försäljningen. Bland annat så har vi haft svårt att demonstrera våra maskiner ute på det engelska järnvägsnätet därför att det är så mycket avspärrningar och trångt och sådär. Så att det har gjort att vi har hyrt spår ute på ett ställe som heter Long Marston dit alla Network Rail-kunder hittar. Där kan vi då demonstrera både Railvacs och ballastfiler och de maskiner som vi har där. Vi har också en möjlighet att vara lite Railcare där och visa lite av vår kultur genom att kanske grilla någon korv och bjuda på någon kokkaffe kanske. Du verkar optimistisk inför framtiden. Vad ligger till grund för denna positiva framtidstro? Det kommer ju ut mycket bland annat om man tittar på Sverige, där trodde vi att vi skulle ligga på en normal ökning nu framöver på reinvesteringssidan och där har man ju nu aviserat väldigt stora ökningar från regeringen och Trafikverket här. Och det är ju väldigt stora ökningar. Och tittar man också på de här planeringsperioderna i England så är det även där mycket ökningar som kommer här framöver. Så att kommer båda de här samtidigt så är risken att det blir någon sorts ketchup-effekt i jobb och vi går kort på maskiner igen. Så att, men det är ju angenäma problem så att det är bara att köra hårt nu så blir det säkert bra. Railcare fyller 25 år i år. Hur har resan varit fram tills där ni befinner er idag? Det som har varit lite roligt i det här när vi insåg att vi firar 25 år som företag så började man ju rota lite grann i arkiven. Allt från att hitta bilder och hur startade och hur mycket volym hade vi första året och sådana här saker. Men det vi kunde konstatera var att vi haft en ständig utveckling i 25 år. Vi har kommit på nya maskiner i 25 års tid.
Och vi har också tjänat pengar i 25 års tid. Det är bara ett år där vi har haft röda siffror och det tror jag var 2011. I övrigt så har vi tjänat pengar alla år. Så att det är väl ett bra facit på ett gott företagsbyggande under lång tid. Och med den framtid som ligger också i den frågan du ställde nyss så blir det kanske 25 år till. Vi får se.